Första kvällen, pojkar. Finns ingen viktigare. Satt det hela sommaren. Amen på det. Välkomna till Gröna Lund, Stockholms enda nöjesfält. Vad är det som händer? Det finns inte en endaste del av mig som skulle lita på dig. Det är smart du. Jag vill tillhöra dig under vilka villkor som helst. Ninni Nilsson, vinka om du hör mig så flyger jag upp till ditt fönster. Jag sjunker henne till botten med familj. En skakar hand.